Jaha, då tänkte jag visa lite bilder från bygget av min nya dubbeldäckare som byggdes under vintern 25-26. Originalet känner flera av er igen från tidigare filmer. Det är då en replik av en av Harald Fridells lite större dubbeldäckare som byggdes i mitten på 80-talet. Originalet flygs idag av brorsan med en liten OS 40 på bensin. Flyger mycket bra. Bygget börjar ju då med att rita av kropp och vingar på papper och sen överföra måtten till CADen. Vingarna designades i Winghelper. Därefter så skars alla delar ut till laserskäraren. Kroppen byggs på lite modernare sätt på en fyrkantsprofil med longeroner som limmas i spanten. Mycket snabbt byggsätt. Plankning kan påbörjas bara efter någon timme. Under tiden som limmet torkar på kroppen så kan man börja bygga vingarna. Fördelen med CAD-ritning och laserskärning är att man smidigt kan få ut mallar till exempel till lutningen av innersta sprygeln för att få till V-profilen av vingarna. I detta fallet totalt 3,5 grader. Här så är sidorna på kroppen plankade och fästet för övervingen limmat samt sätet för stabben förberett. Mycket vikter går åt ibland. Fästpassning av motorn. Min renoverade lilla Saito 60 Twin Boxer. Helt lagom med kraft, kanske något starkare än FS40 men helt perfekt. Mer plankning. Samtidigt byggs skevroden. Här var brandväggen fräst för förgasaren från FG19 som ska användas på boxen. Den körs ju givetvis på bensin. Här är kroppen i stort sett träfärdig och känns otroligt stabil. Här ser ni att jag har förlängt skevroderna lite då jag inte tänkte hela vägen fram i CADen. Ja, sånt blir det ibland, säger konstruktören. Nu är det dags för plankning av vingarna. Fästet för undervingen börjar ta form samt tankluckan. Här ser ni kolfiberröret infällt i spryglarna. Det är otroligt bra passning med laserskurna delar. Undervingen limmas samman och testmonteras på kroppen. Här limmas framkanten på vingarna som sedan hyvlas och slipas till rätt form. I den högra bilden så testar jag lite för att bestämma tyngdpunkten och placering av övriga komponenter. Här placeras stabb och fena ut och servoinstallation påbörjas. Jättesmidigt att ha servo här bak, men det var inte helt optimalt för tyngdpunkten märkte jag senare när det var dags för provflygning. Tanken var att kompensera för den tunga boxermotorn med sitt tändsystem, men det behövdes inte märkte jag efter provflygningen. Fick istället kompensera framåt. Sedan är det på med spackel och dags för lite slipning. Så man börjar få en liten känsla på storleken av flygplanet. Motorkåpan byggs som balsa och skruvas ihop så man kan komma åt motorn. Det blir lite annan profil på nosen med liggande cylindrar på boxen istället för en stående som originalet har. Då var det dags för klädsel. Valde att vända på färgerna på kroppen för att särskilja mot originalet när man flyger samtidigt. Färgerna är fortfarande i Fridells anda. Planet kläds i orakover.
Ja, vingstötter då. Gjorda av laserskuren lättplywood. Mycket bra lösning för vingstötterna är tryckknappar från sybehörsbutiken. De limmas fast och sys sedan fast i plywooden. På vingarna monteras 3D-printade fästen för den andra delen av knappen som också sys och limmas fast. Stötterna knäpps sedan på plats på planet vid flygning och bryts enkelt isär efter flygning. Slutmontering då. Dags för ställ, elektronik, länkage samt kylkorporna till cylindrarna. De är utförda i tunn offsetplåt av aluminium. Mycket nöjd med resultatet. Efter provflygningen då så monterades sittbrunnar, vindrutor samt piloten. Det blev lite justering av tyngdpunkter med då. Lite baktyngd första flygningen, annars flyger den mycket lite originalet. Det var det hela. Tack för att ni tittade.